Hur kan du ha ett hjärn? Hur kan du ha ett hjärn? 220 pers! Det är lite smukt, det står det själv. Ja. Kommer en hord också. Jag tyckte det lät som. Är det någon tanke eller? Ja, jag smäller inte på mig. Molotovs over here! Hur kan de ha överlevt så länge? Jag vet inte. Åh, nu har det varit en witch. Grabbing a pipe bomb. Kuta runt på något sätt då. Jag slår eld på den här. Molotov. Nej, de dog inte av den där pipen. Nu brinner han av sig själv tydligen. Han sticker. Skit dåligt. Push. Nej men skit fel. Och vilken tur du hade. Skojar du eller? Nej. Och kolla. Oh shit, bara folk. Mer folk än hela. Vilken grym tur. Jag ska dra vägen pipe bomb och det tar så fruktansvärt lång tid att kasta pipe. Ja, precis. Man hinner lagom i ett lag i min ögonblick. Och få bort det. Och då är tanken precis bredvid.
Bara, jaha, hur kom du dit liksom? Guys, get inside! Watch my pillar!